Det kommer den ganska bra, va? Ja, men vad fan, ni ser att fokusgrejen är där nere. Jag kanske också ska börja filma den här kameran. Där kan den vara. Gud, det är ju ganska bra. Jag vet, den är mycket bättre. Jag filmar faktiskt en video med den för ett tag sedan. Mm. Och när jag jämförde kvaliteten med den Sony så var det... Den var skälk. Du ska jag också börja göra på den. Men jag kommer bara titta på bioföringen. Det syns inte om man tittar på bioföringen på den andra. Nej. Hej och välkomna till en ny video på min kanal! Idag, det här tänkte jag... Ja, jag är här med min lilla syster idag uppenbarligen. Men idag så tänkte jag att jag skulle spela in den sista Wish-videon någonsin på min kanal. Nej. Jag tänkte att jag skulle göra det, men sen är det så många som frågar att när kommer nästa Wish-video? Så jag trodde att ni hade tröttnat på att kolla på Wish-videos, men uppenbarligen inte. Så att kanske är detta... Nej, det är inte sista, men jag fick okej. Men min lilla syster ska hjälpa mig att öppna, för att ja, det är ganska många paket. Det är denna lådan då, plus att hon har detta med. Så vi kör! Vi kör. Vill du börja öppna? Ja. Är det jeansen? Ja, det är jeansen! Då får du prova dem och sen öppna dem. Alltså, vi lägger inte in bild på alla grejer, men de här slänger vi in en bild på här emellan. Alla har ju sett dem på Wish, de är överallt. Ja. Hur tror vi de har sett i verkligheten? Kaos, skitfull hål. De var ganska snygga. Så fan snygga. Fan, okej, snälla på dem. Men prova dem och se hur de ser ut på. Men jag ska öppna nästa. Ja. Det står lite mer. Ska jag ta av de här jeansen? Ja, det är klart att du ska ta av de jeansen då. Då öppnar jag nästa paket så länge. Gud, de var fan asnygga. De såg skitsnygga ut. Jävlar. Ja! Alltså, vissa saker är ju förresten från eBay, men jag vet inte vilka som är från eBay och vilka som är från Wish. Men det är två paket med sminkborstar. Var de fina? Alltså de var jävligt stora så här uppe. Men jag tänkte här om det är liksom fishnets eller någonting under. Jävlar vad fina! Ska vi visa dem med andra kameran? Ja. Så kan jag slänga in bild när jag... De var asnygga! Jag ska fan också visa dem sån här jävlar. Eller kan du inte ställa dig här i soffan och visa dem? Va? Vad tror du? Jävlar vad fina! Ja, alltså ofta ingen har beställt mig, jag har aldrig sett mig i Wishon. Nej. Fan vad fina! Shit vad nice! Skola. Yes, yes! Ja, med sådana strumpbyxunder så ja. Nej men kolla, jag fick ju två paket med sådana sminkborstar. Jag vet inte, det är ju ett beroende jag har. Att alltså jag... vad fan! På riktigt, de är överallt. Ja men det är ett beroende jag har. Kan jag snälla få den här borsten? Ja. Du kan få den. Jag behöver inte mina arbete, två stycken. Ja, jag har ju ett beroende, jag behöver hjälp. Ja, det märks. Wow. Alltså du får ta vad du vill från den här Wish-videon sen. Oj, det behöver bli bästa rådor för dig, eller? Ja. Åh, oh, jävlar. Nej, du kan få den från alla mina. Wow. Jävlar, så jävlar. Jag har ett mjukiset. Jag går och tar på mig det medan du öppnar här. Okej, okay, nu tar vi det här. Ja. Vad vackert. Jag kanske inte får pissa. En weekly planerare. Ja! Asbra! Det är som mina hästar! Wow, här har vi något fint paket. Hårborstar. Jävlar mycket hårborstar. Och jävlar vad små! Får se. Och jävlar vad söta! Har du beställt tre stycken? Uppenbarligen. Wow, band! Det var ju något nytt. Mm. Jag var lite liten. Oj. Byxorna var lite korta. Tröjan var lite liten, eller? Va?
Tada! Oj. Vill du ha den? Ja. Fin. Ett löspuder. Va? Hur många har jag beställt då? Har du beställt en fler? Jag har en massa hemma. Ja! En sminkborste från Anastasia Beverly Hills. Något fan fokus eller? Skit i det. En fejkborste. Wow, snälla kan jag få den här. Visst. Wow. Jag har en sån också, fick den skitbra. Ja! Really? Riktigt bra. Fan. Det är Tamagotchis ju. As många också. Jag har en hel påse med Tamagotchis. Fuck. Men alltså man beställde, man fick inte välja färg och sånt så du var tvungen att ta flera olika fatt. Ja. Tamagotchis. Hur mycket kostar mig? 9 kronor tror jag typ. Och ett paket med hårband. Åh! Såna här sladdband. Snälla kan jag få något? Ja, du kan få hälften. Åh! Du kan dela. Ja, men det är alltid såna. Ja! Jag tappade igår min mobil i toaletten idag så att jag fick gå och köpa en ny. Och ja, ibland får man med såna här fina armband. Och du har ju också fått en gång. Jag vill sälja två. Nej, men kolla, för att nu, innan hade jag en vit telefon, nu köpte jag en svart idag. Sådana andra blir tappade i toaletten. Då har jag den rosa, jag tycker att jag är fin, så då ska jag byta till detta. Glitterskalet. Ja! Den har, det har jag också beställt, jag beställer alla. Ja. Så man kan planera månader lite. Vad var den där almanackan, eller vad du öppnat? Ja, alltså den här! Alltså hur perfekt? Så är det så här för varje dag på veckan och sen är det lite såna här punktgrejer här nere eller något. Ja. Skitbra tycker jag. Fan ska jag lägga till. Du, det är ju skitkul. Jag vet faktiskt inte vad jag ska ha det till men. Jo men alltså det är bra man kan skriva, joj! Nu vet jag vad jag ska. Jag ska skriva hästarnas namn på deras hinkar och så i stallet så att jag kan skriva det fint. Med såna här bokstäver. Jag tänkte bara skriva ut det. Nej, men jag vill ha det exakt jättefint med silver och guldpenna på hinkarna. Ja, jävel! En till borste. Alltså, vad har du lagt sakerna som vi ska spara? Vill du spara allt, men okej. Okay. Så att man inte råkar slänga något. Ja, kolla vad fina! Wow, färgade. De var fina. Ja, det var. Jag använde dock inte såna, men de var fina. Ah! Kolla, någon form av krokar har jag beställt. Alltså, du beställer så jävla dumt. Du måste bara ha ett konstigt pyrt ut någonting som beställer skitkonstiga saker. Helt bara random. Ja, ah, kolla, det jag tänkte man sätter den på en hylla och så får man massa krokar. Det kan ju vara skitbra. Findus! Band, det kan vara intressant. Band! Det var ju fint kan man göra. Decoration tape. Ja. Ja. Alltså så tape. Nej, bling bling. Kan man få ditt jävla ansikte. Sorry. Så. Får du paket exakt varje dag? Ja, om jag inte får någon då blir jag väldigt besviken i alla fall. Ja, är det så en ståkig palett typ? Nej, det tror jag inte. Jag har en ögonskuggspalett. Är det från Wish Libby? Den här från Wish tror jag. Jag spannade det. En necessär? Ja. Nej, det är en sån här som jag har sett. Som man ska, kan ha liksom inne i sin väska och organisera saker i. Wow. Liksom. Med en mini väska. Wow. Åh, fransar. Ja, mer lösa gottlantar. Yay! Så. Yay! De här var fina, eller? Mm. Inte det, tror jag. Blush och kontor här. Jätt. Lite paket. Åh, vilken härlig bubbelplast. Kolla. Wow. Är det så här kopia? Jävlar vilken kopia! Snälla för att få den här bubbelplasten. Ja visst, jag har ett av samma hemma redan. Ser ni?
Jävlar, Anastasia, gud vad kul. Vad hittar du de här? Iber. Och du... Det där är typ min fjärde sån, tror jag. Varför det? Jag vet inte, jag har beställa flera stycken. Jävlar. Ja. Look at this. Anastasia. Jo, en till sån här sminkborste. Nej, jag vet inte. Just det, jag fattar inte när du beställer du tänker och du gör när du gör och sånt. Det är ett beroende jag har. Ja. Det är ett problem jag har. Åh, en sån här är också. Jag vet inte på den där. Vad fin den var. Andra, mer lösögonplassar. Mm. Det är kortare än mina egna. Ja. Fast då, jag tyckte de också. Ja, de är jättefina. Ja, kolla! En silverpenna. Wow. Jag kan skriva bokstäver med... Åh, en till sån här. Jag köpte den till Jossan eller vadå? Ja! Den är till Jossan. Selfie light ring. Rosa. De äger. Sen köpte jag några såna här trådlösa hörlurar. Åh! Oh. Vad roligt! Kolla, det blev 3 stycken. Wow. Oj, det här var tungt faktiskt. Aha, det var för att det var många grejer. Vad fan? En till sån här. Vad är det? Ja, vad kul. En till likadan. Men jag vet du, jag tror detta. Vadå? Det här, 4 stycken. Likadana. Ja, de var så billiga så kan jag inte ta det. Wow, mina fransar sitter här. Snälla, kan jag få en sån? Spegel med belysning. Jävlar. Swag, va? Wow. Genomskinliga gummisnoddar. Ja! Det behöver jag till piercingtången. För jag... Eller när jag ska göra dreads på dig. Åh, oh, just det. Jag ska göra dreads på Fidda. Såna här syntet dreads. Vad är det? Samma som jag brukade ha när jag var yngre. Kommer du ihåg det? Ja, mer chokers. Ett paket här. Så jag undrar vad det var. Har de här fina? Oj, de här såg jättefina ut ju. Wow. Kolla. Wow. Fina. De var så här stretchiga också. Var de? Och när jag hatar dem, då kan de bli för stora. Ja. Ah, ja. Ja, nej, men det var väl alla överspågor. Vad snabbt det gick. Ja. Har du hittat några saker som du vill ha? Ja. Nej. Oj, vad är detta? Öppnar du det med? Har du fått det? Ja. Vad är det fler saker du öppnade när jag var borta? Jag tror inte. Okej. Men det var alla wish-paketer för denna gången och gilla denna videon om ni vill ha fler wish-videos så att jag vet för att... Prenumerera på min kanal! Prenumerera på hans kanal. Och prenumerera på min... Prenumerera. Ja, det var alla wish-paketen som vi hade öppna idag och det gick ju väldigt fort. Men gilla denna videon om ni vill ha fler videos när jag öppnar wish-paket för att annars så blir detta den sista. Min YouTube-kanal heter Johanna Ottosson, gå in och prenumerera för mig. Gör det, och prenumerera på min kanal så ni inte missar mina andra videos som kommer. Yay! Tack så mycket för att ni tittade på denna videon. Hej då!